Tjena, tjenare! Gott nytt år på er! Vet ni vad? Vi kör en liten nyårsvlogg. Hallå! Det är som i Swedac, det står där. Det är därför det är jag. Nej, det står inte där. Det är inte därför det är skitsamma. Lite nytt för 2008, lite planer för 2018 är det. Jag blir gammal. Jo, det är en del saker som kommer att förändras. Det är en del som är nytt. Jag har tänkt besvara någon fråga som jag har fått ganska ofta också. En sak som jag jobbar med då och då, det är det att jag har liksom 2,500 klipp eller något sådant, mellan 2,500-3,000 klipp på min kanal. Trots att jag liksom har kört i relativt lågt tempo ganska senaste åren här och gör det som YouTube som hobby. Men när jag har liksom lämnat nätverk och gått med nätverk, så har hänt någon gång, och sen la ju de ner som jag var i nu senast. Det betyder att reklamen blir helt uppfuckad på kanalen. Så att jag får sitta och jag klickar på den här, sätt in mellanreklam manuellt. Och då sätter YouTube lite där han vill, så att han kan sätta in en 3 stycken på ett 10-minutersklipp om man har otur. Det går inte att välja att han ska automatiskt sätta in en i början, en i slutet, en i mitten, liksom, som man brukar ha det. Eller en före, en efter, en i mitten rättare sagt. Som jag tycker är lagom på lite längre klipp. Alltså är det över 25 minuter så brukar jag sätta ett i mitten. Är det under 20 minuter så sätter jag aldrig något i mitten. Då är det liksom före, efter bara. Och sen alltid sådana man kan hoppa över. Men i alla fall, så att jag håller på att gå igenom då och då manuellt. Och det kommer att ta skitlång tid. Det kommer att ta bra tag innan jag är klar. Men jag ska fixa alla så att det blir liksom rätt reklam, om man säger så. Så att det inte blir liksom mer alldeles för mycket och sådant. Så att vissa klipp inte går att se för det är för mycket reklam. Så att ja, jag håller på att fixa med det där. Där är några som frågar varför jag gör YouTube när det är inte lika många som tittar längre. Och precis samma anledning som jag har gjort YouTube sedan 2012. För att det är kul, för att det är en hobby. YouTube är ingenting som jag liksom jobbar med heltid. Jag är sjukpensionär, jag går hemma på grund av min reumatism. Så att jag gör YouTube för att det är kul helt enkelt. Jag skiter ju om det är 100 personer eller 100 000 personer som ser mina klipp. För att jag hade gjort YouTube ändå. Så att det är liksom inget, jag försöker liksom inte. Vissa verkar tro att man gör YouTube för att bli känd och sådant. Folk frågar hela tiden, hur får jag mer följare? Skit i följarna, gör det för att det är kul. Har du kul så brukar man växa ändå. Nej, så att jag gör det för att jag ska ha någonting att göra. För att jag går ju liksom bara hemma i sjukpension annars. Och jag vill också kunna liksom visa folk att leva med reumatism, det är inte så stor begränsning som folk tror åt den. Man kan göra sånt här ändå, även när man är så gammal som jag är. Det öppnar också upp för att jag ska liksom kunna hjälpa barn. Jag har ju en grupp på Facebook som heter Svenska YouTube Gamers. Där man inte får länka sin kanal, fy. Man ska vara anonym, men där vi liksom, det är några större YouTubers som hjälper med frågor om program och hårdvara och massa sådant. Så att jag tycker om det här med att kunna liksom ge andra chansen att hjälpa också. Istället för, det ofta folk frågar, hur gör man det, hur gör man det? Vissa saker tar ju för lång tid att förklara, andra saker är ju liksom googla på det så hittar ni svar. Nu menar jag på min YouTube-kanal, inte i gruppen då. Där brukar vi vilja hjälpa folk. Men det är ju vissa saker som man tycker, ja, men det behöver man inte svara på. Det är bara jobbigt att få den frågan om och om igen, googla på det så hittar ni svar direkt. Men man vill ju ändå kunna hjälpa med rätt mycket med liksom de här. Vad tycker du fungerar för programmet att redigera i och sådana grejer. Jag har totalt tappat vad jag pratade om där. Skitsamma, hjälpa folk, punkt. Jag kommer att pröva mig fram lite nu under 2018. Man är ju ändå lite begränsad när man är reumatiker. Jag har ju familj också, fru och barn och ta hand om och umgås med. Jag kan liksom inte isolera mig och sådant. Man vill ju gärna umgås med de andra i familjen. För att jag tycker jag är rätt trevlig i familjen då. Men lyckas jag hitta ett bra schema så kommer jag att liksom få ork över till både YouTube, Amöba kulturförening, en kulturförening som jag, min fru och en till sitter liksom i styrelsen, och det är för nuvarande nästan mest vi som driver hela kulturföreningarna och familjen då givetvis.
inte som driver, alltså, men få orka över till familjen. Men mina planer det är att försöka få till 2 klipp om dagen. Det känns som det är någonting som jag vill ha igen ändå. Annars så kör jag på 1 klipp om dagen. Men nu är det så att jag kör ju alltid väldigt varierade spel. Väldigt blandad. Jag kan inte spela saker som alla tycker om alla. En av de vanligaste frågorna jag får, det är att spela Minecraft. Jag spelade jättemycket Minecraft. Jag har spelat med Stamsite och Valvskott och Dual The Gaming och massa av de här. Skoffort och Jögas och så vidare. GNX förr. Och alltså jag spelade så mycket så att man tröttnar på det. Och det tar rätt mycket tid. Och man får lägga ner mycket tid på Minecraft också. Så att nu kör jag lite annat. Men jag kommer ju att köra Minecraft 2018 igen. Det har jag ju lovat liksom. Frugan har ju lovat att hon ska lära sig det. men just det här med man kan inte spela spel som alla tycker om hela tiden. Men det är bara följa så att ni inte missar någonting. Så ska ni se att det dyker upp väldigt roliga saker som ni som minst hade kunnat ana. Vi kommer också försöka få in fullrulle igen lite då och då. Jag har ju pratat med Jocke här och vi har lite planer. Det kommer inte alls vara det här veckovis som vi gjorde förr. Det ska inte vara så strikt och planerat, men får vi till ett klipp i månaden så är vi helt nöjda med det. Två saker till. Jag kommer gå över till att vara liksom den här gamla Swedac för 2015 som skiter i vilket. Jag har försökt hålla kanalen relativt barnvänlig, undvika svordomar helt. Men det är ju inte jag riktigt. Okej, jag håller mig borta från de här grövsta svordomarna och könsord och sådant. Sitter jag inte och skriker rakt ut. Tycker jag bara är lite omoget faktiskt. Men vad fan? Alltså, jag är inte den som skräder med orden. Så jag kommer återgå till det här. Jag kommer köra vad fan jag vill också. Jag kommer sitta och liksom, oh, det här spelet är kul, då kör jag det. Då tycker folk som sagt oftast att det är kul att titta också. Och ny tid. Jag har ju kört 17.00 hela tiden nu. Jag kommer att göra om den här tiden till att lägga upp klipp 15.00 som också var liksom den här som jag gjorde förr i tiden. För att det var ju, jag föddes vid 15-tiden på eftermiddagen. Så att då tänkte jag det rätt lagom att köra 15.00. Så nu, fan, nu kör vi nya rejäla 2018-tag här. Så jag önskar er en riktigt, riktigt, riktigt god jul, höll jag på att säga. Nej, ett gott nytt år. Jag hoppas ni får ett fantastiskt 2018. Så ses vi 15.00 dagligen. Kommer det att mer än ett klipp om dagen så slängs det andra ut vid typ morgonen någon gång. Jag vet inte riktigt när jag körde, men ta ett lugnt, ta ett hårdrock och köp en tröja om ni vill. Men framförallt här, Instagram. Följ mig där. Där händer mest förutom här på kanalen. Missar ni inte någonting. Tävlingarna brukar ju alltid lägga ut här. Innan det kommer liksom där ibland. Så att, ja, gör det. Adjö!